Alltså man hör explosionerna. Det spänns inte så mycket så vi tänder på allting. Jag tycker vi tittar på hela skiten. Jag kommer jag har ingen armor på mig. Ja. För det skulle se fint ut. Du, jag har ju kvar, kom jag på nu. Har du avslutat inspelningen? Arrstvar.